tjenare fan. Allt bra eller? Denna matchen blir lite andra, tänkte jag. Vi kör lite roligare killstreak. Vi kör UAV, Blackbird. Nej, vi kör inte UAV. Vi kör Blackbird, Dogs och Shoppergrannen. Så ska vi se om vi kan få lite kills. Vi ska få 5000 XP i den här matchen. Tror ni vi kan fixa det, grabbar? Då kör vi... Nej, inte det. Vad menar du på? Ja, jag kollar nu då. Ta C-flaggen. Och hej och ho. Och smäll granater, kasta granater. Han sa att jag flashar mig själv, tror jag. Han kommer på högersidan bakom dig, Sebbe. Aha! Nu springer vi på kanten. 2-0 ligger vi. Nej! Nej! Han är ingen halskåpe. Någon som har UAV på gingen? Jesper, kör du med UAV kanske? Nu tror jag vi har kommit gått för långt in i span. En fick spana bakom. Där ja. De är där borta vid B-flaggan. C. Vem tog min kill? Det var han. De är vid C. Nu är de där. Nej, men vad fan var han då? Åh, en jävla... Åh, vad fan! Det går inte! Jävla sniperbög med Ghost. Helvete! Åh, han igen! Vad är han? Men vad fan! Vad tar han vägen? Ska jag ta C då? Vi sätter en Claymore på C-flaggan. Jajamän. Nej, men ta dem A nu också. Kan han få se? Jag fick han. Ja, jag kan tänka mig det. Någon som vet vad de är? Åh, den jävlen. Vem är det som har lagt en ny på försök där? Ja, men kom då. Åh, shit. Nej! Nej! Inte nu igen, vad fan, jävla bullshit. Sluta ta flaggen, era jävla sopor. Se om vi kan få lite kills med en 16 då. Nej, men vad i helvetes... Åh, jag blir så irriterad. Kan inte få mina killstreaks för? Vi vet ju inte vad de är. De springer kring som yra här, så alla tar flaggorna. De fick en care package. Aha! Han var där, såg ni han? Han var där! Hör ni bilen?
Någon som vet vad de är då? Nej men vad i helvete? Det är ju helt omöjligt! Åh vad tråkigt att köra en jävla Road to Commander när det bara går åt helvete. Fan, du har en ifrån shoppet två gånger. Eller en ifrån Blackbird. Åh vad tråkigt. Där satt han och kampade. Han sitter över vid C-flaggan. Ta en Jesper. Springer. Ta han då, se med eller Jesper, vem nu var det? Jag tror de tar sig. Ja, då tar vi av. Ta av. Ja men kom då. Han var där nere. Nu är de lite överallt. Stanna på. De är bakom mig. Nu jävlar ska vi kunna pula. Ja men ge mig en liten Blackbird då, en ifrån nu. Vems Neighbor Strike? Ja men nu måste vi ta en Black, eller en flagga här nu. Någon som vill ta A-flaggan med mig? Ja, ta B då. Jag litar inte på vad de är så jag vågar inte ta flaggan. Nu jävlar, nu tar vi A-flaggan, någon som vill ta med mig. Ta A-flaggan. Nu ska vi få lite kills också. Nu ska vi få... Åh, hej. Chop igen nu. Nej men, så är det som händer! Fuck you! En ifrån shop igen. Jag skjuter för fan typ 4-5 skott igen. Han dör inte. Åh, vad tråkigt. Tråkigt. Jaha, nej, vi får kötta lite med den här då. Men det är så tråkigt att man får, inte får sina killstreak. Jävla skit fan. Nej, får lite kills här i alla fall. Nu är de på A-flaggan. Nej du sör, du ska inte skjuta ner mig. Ja men kötta då. Nej. Var är han? Han är där igen. Nej jag behöver inskjuten. Nej han missar mig. Eller? Han fick inte mig. Ja men ta han då. Ja då. Se. Åh, Peace King. Åh, slut. Vi fick en massa kills. A lot of kills. Har vi gått upp i level? Nej, vi har inte gått upp i level än. Vi har upp i level. Vi gick upp i level, grabbar. Vi gick upp i level. Det gjorde jag visst det.
Nu är de på flaggan. Spring till A. Det är sånt slut nu va? Kolla, nyss hade de alla flaggor, nu har vi alla flaggor. Ah, satan, vi dog. Satan, satan. Ah, nu vinner vi. Vem får sista killen? Vem får sista killen? Det blir Jesper! Nähä, ja! Vi gick upp i level. Gött! Jesper fick sista. Åh, oh, herregud. Ja, den var nice. 52-8, ja, det går inte att klaga. Men jag fick en helsäckes massa kul med shoppingen. Åh, oh, vi fick nytt vapen! Vi fick ett nytt vapen, kommando. Den ska vi nog använda, ska vi se. 16 000. Jag fick... hur mycket fick du säga? Jag fick bara 7 500. Jag har ingen aning om vad jag fick. Jaha, nej. Vi får se vad vi gör med kommando nästa gång. Ha det bra, hej.